Jag tar stanna så vi kan. Genom fönstret kan vi köpa friterade saker. Something, something. Benjamin köper biljett till Rock Garden, vilket är inte så där jätte bra höjd. Har du biljetten? Ja. Vissa saker är väldigt trevliga, men i vissa ställen här så är det nästan som lite otrevligt. Det blir så här trångt och mörkt och kallt och fuktigt. Och sen så kommer det upp och så blir det sol och varmt. Och så. Det är inte bara liksom, liksom en bra ställning. Eller det är lite otäckt också ibland. Ja. Jag tycker det häftigaste är att man inte vet vad som, nej, vad som väntar. Nej. Utsidan var typ som fars. Det ser ut som marsipan i liksom. Mm, det är kul som marsipan. Ja. Mm. Nej. Nu är det opium. Ja, valmofrön. Valmofrön. Köpt på, vad heter det nu? Sai Sweets. Mm. Kändiga. Men de har typ dränkt marsipan eller någonting, så den är såhär blöt också. Ja. Okay. Lite med. Ja, jo. Skitgott, men en boll. Men vad är det berätt med dem? Jag vet inte. Det är inte konstigt. Men gott. Nu ser jag. Vart är vi nu, Benjamin? Vi är på filmfestival Chandigarh. Typ. Ja, karneval. Karneval, ja. Jag har precis börjat starta upp här på morgonen. Ja. Men det är redan brasseband och allt möjligt på gång. Ja, vi ska ju till förväg. Jaha, så ska man gå förbi de här. Ja. Hello. Which district are you? Which district? Haryana. Haryana. Yeah, very nice. Är du sugen på att åka, Benjamin? Ja, lite kanske. Nej, det är inte sådär. Ja. Nej, jag vågar inte, kan jag säga. Men annars är det ganska lik Tivoli. Det är lite lik hela den här grejen. Det är lite lik Å-festivalen i Eskilstuna eller sådär.
alla små företag har sina egna små bås och sen är det en massa karuseller. Kan man skjuta med luftgevär där borta. Och åka små hästar. Fast allting är lite mer färgglat än vad det någonsin skulle vara i Sverige. Nej, jag missade att filma. Ah, ja. Alltså, så var det. Ja. Idag är det födelsedag. Vi ska åka lilla på tåg. Ja. Jättesöta typ smalspårig. Det är en jättesöt smalspårig järnväg. Och den går i tåg. Vad för typ ska vi åka? Genom 103 tunnlar och 800 broar. Som byggdes för över 100 år sedan. Nu kan jag titta i glihuslig här. Kaffe, du kaffe. Det var inte så farligt som det. Grattis på restaurangen. Häller du upp till oss? Ja. Är det någon bubbel i då? Jo ja. Fint. Det är lokalproducerat till och med. Indiskt vin. Jag vet inte vad det är för det blåser jag i. Det blåser bort lite smuts. Vad heter det? Luca. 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 Det är inte Luca, vet du. Mm. Fint. Vi gick precis inte till aptemplet. Nej. Vi vart varnade. Om det var nu upp där, jag vet inte. Men... det var ju det. Han ville ju hyra ut Monkey Protection Stick. Ja, stick för Monkey Protection. Monkey Safety. Monkey Safety. Det var då vi vände direkt. Ja. No. Går det, ja. No. Men det är sjukt fin utsikt här. Ja, väldigt vackert. Man ser Himalayas snötäckta berg i bakgrunden. Ja. Och sen är det backar utav Guds nåde. Jag kan inte.